välkommen till Helsinki. Vi ber att du får besitta det besäkringsbältet fastspänt och hålla mittgången samt nödigt jag med en 3,5 gram bagage. Detta till planet är markerat och sin bulle med säkerhetsbältet fastläggs. Var försiktig att låta bagage hylla och se till att du får med alla personliga tillhörigheter. Vi vill också påminna att rökning använder med elektroniska cigaretter att det är tillåtet. Däremot ska ni nu använda din telefon i tankegångsläge. Hela besättningen tackar min man för att flyga med ut idag. Och vi hoppas att få se upp ett snart igen. Tack och vi önskar igen en trevlig dag. Very good morning and welcome to Helsinki. Det kommer se till mig och sin bettfasen. Vi kippte ägna i mig i sin kläck och vår hemma i hus. Och till det här kommer att stoppa sig på sin stopp och det passar sig bäst av den här sökta. Vi kan få en lukta det här och vara en bit för att ta till personen för att det är mycket. Given I use a hand and electronic device to that flight mode, but this is not a smoke and I use a record of cigarettes and still not on the table. On behalf of the entire group, thank you for your week today, and we hope to see you on Monday again. Thank you and we wish you all a pleasant day. Crew descends flight to Helsinki Airport.